allesammans, hoppas ni var jättebra. Idag ska vi klä denna fina julgran. Jag och mina syskon ska klä denna julgranen. Så ni ska få vara med. Så ni kan klä er julgran. Julgran med oss. Vi kör! Ja, gör det. Gjorde Kevin på dagis någon gång? Det slutade filma, bara så. Och jag vet inte. Du vet inte när det slutade? Nej, jag vet inte när jag slutade. Så, men så här långt har vi kommit. Jättefint. Men vi kan ju säga att vi lägger alla de fula där bak. Det blir som att granen har sina minnen. Smittar sig. Fatta bak. Ser ni vad hårig den är? Musiken slutar ju. Det här är också minnen. För det här, om man drar den här så kanske den är upp. Jag brukar lägga upp i granen, alltså inne i själva, alltså där det är tomt.
Ah. Jag ser på. Hela granen rasar. Åh, hej, hej! Åh, vad bra kramar! Här är herr Saltkar och fru Saltkar. Jag är Lucia. Nu är stjärnan på till slut efter 1000 år. Det gick sönder först, men... Vänta, vänta. Ja, du måste ha den på julafton. Ja, nej, jag vill inte. Tja. Okej, vi glömde ta dit julklapparna och bocken. Så här blev det. Två julklappar än så länge. Det blev så fint. Jag blev faktiskt väldigt så här nöjd med julgranen. Tack för att ni tittade och hoppas ni tyckte videon var jätterolig. Så syns vi imorgon igen. Hejdå! Hejdå!